Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi testa massor av nytt smink och jag ska bland annat testa lite nyheter från LA Girl. Det här är deras primer och setting spray. Jag har Flawless Satin Foundation från Sensai som alla verkar älska. Sedan har jag faktiskt en nyhet som i inspelande stund inte har släppt sen, men jag antar att jag kanske har gjort det när ni får se den här videon. Det här är Beauty Blenders nya Bounce Airbrush Liquid Whip Concealer. Jag var på ett event med Daisy Beauty i Stockholm för några veckor sedan och då fick vi träffa lite Beauty Blender people och då fick vi också prata och så om den här. Så det tänkte jag att jag skulle prata om. Jag har lite bryngrejer från Isadora. Jag fick ett stort paket med ansiktspaletter och ögonskuggor ifrån Pixi och det här är då ansiktspaletterna som jag tänkte vi skulle testa. Jag har också lite nyheter från Bourjois, NYX, Isadora etc. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag är astaggad för jag ska gå och spela in en adventskalender efter det här. Så jag tänker att vi hoppar in nu och börjar testa lite smink. Det första då som vi ska spraya lite på ansiktet är primer sprayen ifrån LA Girl. Tanken varför jag valde just den här idag är för att jag vill verkligen se hur Sensai foundationen är. Så jag vill inte ha en för vad ska man säga, en för för mycket, utan jag vill bara ha lite fukt liksom. Så vi ska se här, jag ska börja med ögonen, men jag ska göra det här så att det här hinner sjunka in. Det här är alltså Prep och Hydrate Face Makeup Spray. Väldigt väldigt fin mist, men ändå ganska blöt. Det är precis vad jag gillar i en mist. Den doftar nästan lite kokos eller så, men det känns inte som att det är jag vet inte riktigt vad det är i den som doftar, men det luktar i alla fall gott. Vi ska se hur den känns om en liten stund. Men jag ska zooma in i det lite grann och så ska vi prata om ögonskuggan direkt. Så, den ögonskuggan som vi ska testa idag är ju NYX senaste släpp. Jag valde den här lilla paletten, det finns också i två större storlekar. Och om jag tycker om den här lilla så kommer jag definitivt testa och de större då. Men det här är alltså deras nya, jag ska bara ta bort den här plasten. Det här är alltså deras Ultimate Utopia. Utopia är alltså den här färgkollektionen då. Och den är så himla himla fin. Så jag tänkte att vi skulle göra någonting fint med den här idag. Ja, jag har redan primat mina ögonlock med Pillow Space, precis som jag alltid gör. Så jag tänker att vi hoppar in i den här jättefin verkligen ifrån NYX. Jag tar en liten Luxy pensel. Det här är en Luxy Mini Angled och den här mörka. Och sen kommer jag helt enkelt att börja applicera den i ytterkant av mitt öga. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Ärligt talat så är jag så jävla löjligt taggad på adventskalendern. Så jag vill bara få på det här sminket. Men, oh, gud, jag såg inte det. Det är en jättemörk lila ju. Jag trodde att det var en mörkbrun. Gud, jag tittade inte noga nog. Shit. Åh, jävlar vad fin lila. Kolla. Shit, shit, shit. Jag gillar verkligen NYX skuggor överlag. Jag gillar också att de kommer med samma typer av paletter i flera olika storlekar. Jag vet att det är många som gillar de här mindre paletterna. Eller så är man som mig som gillar stora paletter med mycket variation och så. Och de här är jättefina. Så jag kommer säkerligen, som sagt, om jag gillar formen på den här, och köpa de större, men jag tror vi ska göra ett half cut crease, men wow! Vilken fin. Inte ett dugg. Inte ett dugg. Inget, alltså fläckig eller smutsig överhuvudtaget. Det är verkligen en mörk grape typ, verkligen en klassisk mörk lila, superfin. Den här skulle ju någon som gillar mer mörka looks absolut avguda. Jag trycker också den här, det spelar ingen roll att min ögonskuggsbas har lagt sig lite där, för att jag ska ändå skära ut kreviset då. Så jag skär in den här även hela vägen då, där jag sen vill skära ut mitt half cut crease. Du behöver inte vara så noga mer än att det ska vara påpackat ungefär i rätt, ser ut som att jag fått en blå tira. Ja, men i rätt vinkel liksom. Så jag lägger den här uppåt. Relativt långt upp för att jag ska bara använda en färg till, så att jag kan bara tänka hur jag vill lägga det. Eftersom vanligtvis brukar jag kanske använda 3-4 färger liksom uppåt, men jag vill bara använda 2 idag. Super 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 fin. Jag får alltid massor av frågor om en sån här. Det här är alltså en color switch eller en color sweeper. Finns på Lyko för noll och ingenting typ. Finns säkert på jättemånga fler ställen med. Jag länkar något här nere, men det är helt enkelt så som man kan slå av pigmentet i. Så att man kan använda samma pensel till flera färger. Nu vill jag bara få av pigmentet så att jag kan buffa de här kanterna lite grann. Jag ska ju göra andra ögat med, men för enkelhetens skull så och redigeringens skull så blir det rätt att jag bara visar er den ena.
Sen mjukar jag i alla fall upp alla kanter ordentligt som ni ser här. Och som sagt, jag behöver inte bry mig om hur det ser ut längre ner än det som kommer synas. Fy fan, vilken fin färg. Alltså okej, okay, bara den här färgen precis som den är, alltså färdigt liksom, skulle vara helt magiskt. Den här, so far so good kan jag bara säga. Nu letar jag efter en ny pensel här, om något slag, något lite större, något lite fluffigare. Jag tar en, ja du, jag tar den här. Det här är en Morphe M433. Och nu kommer jag att applicera den här som är mer rosa, här är nageln som har flugit av. Som är mer rosa här, och den kommer jag blända då över den lila helt enkelt. Så jag tar på sidan av penseln, så här, så att det inte är på hela. Slår av lite. Och sen trycker jag först lite grann. Oj, helvete. Så pigmenterad. Helvete. Vad pigmenterad. Fint. Och sen börjar jag som sagt att svepa uppåt och mjukar upp den här där jag vill ha den. Och ja, det är det jag gör. Jag jobbar uppe först faktiskt, för att annars kommer den bli smutsig, för att den lila är så pass mörk liksom. Så jag applicerar den där uppe liksom, där, så att den fortsätter att vara rosa hela vägen upp. Shit vad fint. Oh lord. Sweet Jesus. Den bländar ju super super fint. Jag ska ta en helt ren pensel också, som inte har någon produkt, och blända alla längst upp, så att jag ser till att jag inte har något mörkt längst upp så här. Verkligen längst ut på skuggan liksom. Och det är ett bra tips att alltid ha en ren och en, alltså en pensel som du plockar upp och applicerar produkt med, och en som rengör allting, eller vad man ska säga i slutet. Eller en som är ren, som cleans it up. Ni ser ju direkt. Magiskt, vilka fina färger ihop. Helt fantastiskt fina ihop faktiskt. När jag börjar känna mig relativt nöjd med blenden, jag kan alltid gå upp lite sen eftersom jag inte kommer skära kattpriset så långt upp idag, så kan jag gå tillbaka, men när jag börjar känna mig redo så gör jag även det andra ögat. En sån här look ser alltid ut som ett stort blåmärke innan man är färdig, men jag är rätt övertygad om att det kommer bli bra. Nu tar jag ögonskuggsbasen igen, det är som sagt P.Louise Base. Du kan också använda concealern eller så som du ska använda sen, men jag tar lite ögonskuggsbas eftersom jag inte har öppnat concealern än, vet inte vilken utav färgen jag ska ta och så. Sedan kommer jag att skära ut ett half cut crease, och det kan jag inte göra när jag pratar, precis som jag brukar berätta för er. Så jag skär ut half cut creaset och sedan så lägger vi på lite skimmer från den här superfina NYX-paletten. Det var ju enkelt. Då ska vi se då vilka för skuggor som jag ska använda. Jag tror att jag tar den här som är guldglittrig-ish och den här mer peachiga. Jag tror att jag börjar med den guldiga och så ska vi se hur den applicerar. Den är väldigt, väldigt mjuk. Och nej, den applicerade inget bra med pensel. Nej men gud, varför? Jag höll på att ta det här så här, men jag kom på, oh jävlar! Jag kom på att jag har ett finger utan en nagel, så jag kan ju njuta av den då. Jag kanske borde ha ett ögonskuggsfinger. Åh jävlar, jag tror att jag tar bara den här. Men det här kommer bli jättesvårt att få helt skarp utan en pensel. Åh jävlar, vad guldig. Oj, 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 I did not see that one coming, alltså. Jag testar en till pensel, det här är en concealerpensel ifrån Makeup Store. Ja, men det är ganska bra. Det tar vi. Men jävlar vad metallisk. Undrar om det här är en sån här skugga som faller ner på kinderna lite under dagen. Hoppas inte det. Okej, det här är sjukaste guldskuggan jag sett som inte är flytande. Superlätt applicerad när jag hittade en pensel som tyckte om att plocka upp den. Den är lite, lite svår att få jämn. Eller? Nej, okej. Okay. Den är inte svår att få jämn. Man måste bara jobba med... Man måste bara jobba med den lite grann för att få den helt jämn. Herregud. Sen tar jag en av de äldre penslarna då. Och lite av den här mörkaste. Och blända kanten lite. Okej, okay, helt fantastiskt fin skugga. Mitt råd är att lägga kanterna, eller om man vill ha hårda kanter då, med en borste och sen gå in med fingret för att verkligen intensifiera, för att den är helt galet vacker alltså. Sjukt, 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 sjukt fint.
Jag ska sätta på mig ett par fransar och så innan vi går vidare till ansiktet, men jag har lite brynprodukter då som jag tänkte att vi skulle testa. Det är två stycken ifrån Isadora. Det är Isadoras nya Active All Day Wear Brow Gel. Och det här är en tinted och jag valde den här i dark brown. Inte den allra mörkaste tror jag, utan jag tror att det fanns en till mörkare, jag kommer inte ihåg. Jag vill bara säga att mina bryn har super super lite gelé i sig, för att jag var borta på morgonen och då trodde inte jag att jag skulle sminka mig precis nu, men så kom kalendern och du vet så. Så att jag hade gjort i ordning dem lite grann och jag orkade inte gå och tvätta bort det, så att ni vet det bara. Oj, nej men det är en sån här. Jaha. Eller? Det är som en hård pinne bara. Då betyder det nog, tror jag, att man ska, jag måste testa. Ah, det är inte som en gelé, utan man ska typ som göra streck. Okej, den droppar. Men gud, jag trodde det skulle vara en all day wear brow gel. När det står brow gel, då räknar jag med att det ska vara som en gel. Förstår ni? Men då får jag väl borsta upp dem här en gång till då. Jag hade låtit dem vara nu då, men som sagt, de har lite gelé i sig som du ser. Så de går att flytta lite, då gör vi det. Men då är frågan, ska jag använda den här? För att jag hade ju nämligen den här också då. Det här är alltså deras brow marker, comb och fill tip. Ska vi se hur den ser ut då? Och den här köpte jag i ash brown. Det kan inte ha varit rätt. Det kan ju inte ha varit det som jag beställde. Gud, det här går inget bra nu. Aha! Jag har verkligen surrat till det. Det här är alltså en sån här som man kan... liksom... man kan... den här tror jag att vi testar. Faktiskt. Jag får googla det här med aktiven, så får vi komma tillbaka till den. Om ni verkligen vill se någonting med den, så se till. Jag kan visa den på storyn eller någonting om ni vill det. Vi testar här och ser. Okej, för det första, det blir verkligen hårstrån. Jag vet inte hur mycket ni ser, för jag har ganska mycket bryn, men jag ser ju. Men what? Den här funkar verkligen. Här blir kul att se, för att jag har ju som ett hål här. Jag måste bara se, jag skulle vilja hålla så här. Nu ska vi se. Och lite långt upp, jag ska bara se. Så ja. Men, wow! För övrigt så, ash brown funkade jättebra för mig. Undrar om jag faktiskt kom fram till det. Det är en liten sväng sedan jag beställde de här, för att jag inte hunnit med. Undrar om jag tittade på swatches ordentligt för en gångs skull. Om man har som mig, ganska fylliga bryn, men bara lite hål eller så, eller vill ha väldigt, väldigt naturliga strokes, så tror jag verkligen att ni skulle göra det här. Jag gillar verkligen den här. Jag är ändå sugen på den här. Jag måste titta på den här mer. Vad det är för någonting. Men alltså den här. Löjligt enkel. Det tog ju en sekund. Shit alltså. I really like them. Vi får komma tillbaka till dem någonting framöver. Men super super fina. Jag går och sveper upp det som har ramlat ner under ögonen. Som för övrigt inte är speciellt mycket. Jag är inte speciellt försiktig, så jag tror definitivt inte att det blir så mycket nerspill om man är försiktig liksom. Men jag går och tar bort det, sätter på ett par lösögonfransar och sen fortsätter vi med basen. Så, jag tog på ett par fransar. Det här är i och för sig också ett första intryck. Det här är Duff Lashes i stylen Date Night. Och det har jag aldrig använt innan, så det är väl tekniskt sett ett första intryck. Super super fina, I really like them. Det låter som satan utanför, det är massa helikoptrar. Så jag ber om ursäkt, jag vet inte varför det är. Det har varit så flera minuter, I don't know. Låt oss gå vidare. För det första vill jag säga att min hud känns jättehärligt återfuktad utav den där prepsprayen. Men gud! Nej, men min hud kändes jätteåterfuktad utav prepsprayen och det tyckte jag om. Men nu ska vi testa Sensize Flawless Satin Foundation. Och för er som inte vet så älskar jag Sandra Lindahl. Hon är ju roligaste kvinnan på YouTube alltså. Och hon testade Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation, som ni vet är min favorit, efter min rekommendation. Och jag, återigen i serien, är ganska säker på att hon älskar den här. Det här är Sensize Flawless Satin Foundation. Och jag har ju beställt på nätet då, nu i coronatider.
Åh, vad fin flaska. Så jag vet inte hur färgen är, jag hoppas att den är helt ok. Alltså wow, Sensai är ju ett väldigt väldigt lyxigt märke. Väldigt väldigt härligt märke. Deras löspuder har varit en av mina favoriter sedan jag startade min kanal. Jag har inget just nu tyvärr. Jag kommer använda, eftersom jag ska testa en concealer idag som jag verkligen vill se hur den ser ut, så kommer jag använda puder som jag har redan. Men jag letade och kollade om jag hade ett Sensai, men jag har inget längre. Men det här är i alla fall deras Flawless Setting Foundation. Jag har den i färgen Ivory Beige. Men nu undrar jag om den här inte är alldeles för ljus. Nej, kanske inte. Den är ganska mycket mer rinnig än vad jag trodde att den skulle vara. Nej, titta. Den är inte för ljus. Den såg så himla ljus i förpackningen. Oh, vad heter det? Den parfymeringen dock. Om du inte klarar starkt doftande parfymer så kommer du inte klara den här. Den är ganska rosa. Det har jag läst också. Att den här foundationen är överlag i färgerna. Nu ska vi se här. Jag har använt svampen som jag har blött redan lite på min ögonskuggsbas. Men låt oss applicera. Jag har i alla fall läst att alla de här färgerna, eller många av de här färgerna, är väldigt väldigt peach eller väldigt väldigt rosa. Men jag tror att det kommer funka tillsammans med concealern och sådär, du vet, när allt är på. Nu tittar vi, vad heter det? Åh jävlar vad fin. Åh. Väldigt väldigt rosa på mig, synd, men det är lunch. Jag är ju neutral, inte varm, inte kall, men jag föredrar mig själv i varma färger än kalla. Om jag då måste välja, och den här är kall och jag visste det, jag gissade det innan. Men finishen alltså. Jag skulle säga medium täckning. Jag skulle också säga, ska vi se, jag ska ta lite till, bara en liten droppe på varje. Jag skulle säga medium täckning, verkligen en lystergivande formula. Men absolut inte glansig, verkligen lyster. Flawless Satin Foundation, men jag kan köpa det. Det är som jag säger, den är inte lystergivande. Alltså så i det sättet, nu ska vi se. Men den är inte heller matt liksom någonstans, utan det är verkligen en true satin och I love it. Shit vad fin. Shit pommes. Så att som sagt, ni får leva lite med färger, men jag tror att det kommer bli bra med alla basprodukter i påsen. Jätte jättefin, vill ni ha en liten inzoomning kanske? Så här ser alltså basen ut, jag ser nu att min ena frans inte sitter perfekt här. Jag får fixa det sen. Jävlar, så fin finish. Oj, här har jag missat lite runt näsan. Det blir så när man har en grisnäsa. Missar alltid runt hörnen. Men wow, super super fin finish. Ni får ju tyvärr inget wear test idag. Men vi kan ju se hur fin det är ändå. Vill ni ha ett wear test får ni bara se till, så fixar vi det någon gång i framtiden. Men wow, så fin. Galet fin foundation. Färgen har också anpassat sig bättre och bättre. Jag tror som sagt att den matchar ganska bra i helhet. Jag har ganska mycket gul här för att jag har som lite, ja, vet inte, pigmentförändringar typ runt nacken. Jag tror att det är för att I'm fat. Men I like it, I think. Eller, I think. Alltså, första intrycket är jättebra. Den har SPF 20, inte för att det räcker, men det är alltid ett alltså det är ett kul tillägg, tycker jag. Vi kör lite concealer då. Jag har den i två färger, efter mycket om och men. Det här är alltså Beauty Blenders senaste Bounce Airbrush Liquid Whip Concealer. Det finns en video här på min kanal där jag testade deras foundation när den släpptes. Eller jag var sen på bollen, men det finns en foundation recension på den här med footwear test. Jag älskar i alla fall den och det ska bli jättekul att se vad jag tycker om Beauty Blender Concealer. Jag tar ut båda färgerna tror jag. Vi ska se. Jag tror att jag tar den här. Det här är medium beige 3.15. Det är som en liten beauty blender på toppen. Okej, okay. Den här kommer jag att verkligen matcha den här foundationen, för den var verkligen rosa. Jag ska se, jag ska ta lite. Jag tycker att den är i det mörka slaget. Den är en perfekt hudtonsmatch till mig. Jag tar lite av den ljusare också och ljusar upp lite grann. Den är mycket, mycket, den är verkligen whipped. Den är så lite tjockare i konsistensen, lite mossig liksom. Men om den här är anything som foundationen,
så kommer den ju vara fulltäckande. Och fy fan vad fulltäckande den är. Yes. Yes, I like it. Oh, jag älskar ju i alla fall foundationen, så att jag har ju höga förhoppningar på den här. Oh, jävlar vilken täckning. Jag skulle säga att den här också har en, innan den torkar ner nu i alla fall, en typ satin finish. Den är inte matt, men den är inte heller lika lystergivande som jag kan tycka att en del concealers är. Jag tror att jag kan köpa vad de menar med, jag måste bara, jag slängde iväg kartongerna såklart. Airbrush Liquid Whip. Nu leker min hund i soffan, jag ber om ursäkt för lätet. Men den ska i alla fall vara i väldigt fulltäckande, det finns i jädrans massa färger. Och lanseras om inte jag missminner mig den 15 september. Och jag vet inte alls när ni kommer få den här videon. För att nu när det är så mycket kalender och så, jag hinner det jag hinner. Jag kommer ju kunna fortsätta filma, men jag kan inte lägga ut videor 7 gånger i veckan. Det finns inte så att ni hinner inte titta på dem. Och just nu så får det vara lite väl fokus på eller på adventskalendrarna. Men herregud, vilken fin finish. Och vilken fin teckning. Det här är ju alla instagrammers eller så här som gillar ganska tungt smink, dröm. Det ska bli kul att se hur den här ser ut under dagen, men min bas just nu ser löjligt flawless ut. Jag kommer som sagt inte testa ett nytt puder idag, jag plockade bort det för att jag vill se hur concealern upplevs med någonting som jag är van vid. Det här är Loose Setting Powder i Vanilla ifrån Anastasia Beverly Hills. Så jag sätter mina ögon bara och det kommer jag göra med en puff, precis som vanligt. Det här är Blenderfullen ifrån Tati Beauty. Och sätter här under, gör klart mina ögon och sedan fortsätter vi. Så, jag la lite då utav de ögonskuggorna som jag hade där uppe givetvis under ögonen. Älskar basen, den är så himla fin. Färgen är tyvärr lite väl rosa så jag ser lite grisig ut. Men jag tror som sagt att det kommer röra till sig när allting är färdigt. Men själva utseendet på produkterna ser skitfint ut. Vi ska gå över till de här då. Det här är alltså Nuance Quartet Honey Nectar och Sugar Blossom. Och de här har jag fått ifrån Pixie. Nu ska vi se här. Det här är alltså, varför river du ner saker Holly? Det här är Honey Nectar. Superfin. Och det här är alltså Sugar Blossom. Oj. Och jag tror att vi ska använda den andra lite varmare då. Så vi får lite värme till mitt ansikte. Tror jag. Jag tar en pensel. Det här är 500 ifrån Makeup Store. Och tar bronsen först och främst. Oh, pigmented. Hela penseln. Pigmentera, oh. Lite lyster i den, den är inte helt matt. Men inte något glitter av något slag. Ser ut att blända fint. Inte supervarm heller utan ganska neutral. Eller, det är en bronzer, det är inte en contour liksom. Men den är inte supervarm på något vis. I think I like it. De här har jag bara hört bra saker om. De här har jag velat testa. Vi fick känna på de här på DC Beauty Expo i januari. Och ja, jag kan bara minnas att de var trevliga. Och nu då så har vi fått dem hemskickade. Men wow, jättefin verkligen. Vad ska jag göra? Om ni undrar vad det är som gräver här så är det Harley som försöker, jag har en soffa bredvid mig och han försöker att bädda ner sig. Okej, fantastiskt fin bronzer. Alltså verkligen, gud jag ser så orange, eller så rosa ut. Ursäkta mig liksom, vi kör lite utav råset också. Allt blir bättre med lite rås. Och jävla vilken fin rås. Jag tror jag blandar in, vänta jag ska lägga den här också här så att vi får samma. Sen tror jag att jag blandar in lite av den här skimriga råset. Eller rosa highlighten, kallar det vad du vill. Åh, oh, kolla. Och det var bara med liksom en stor fluffig pensel. Över hela kindområdet, lite upp på highlightenområdet liksom. I think I like it a lot honey. Highlighterpenseln som jag använder är ju Anastasia A23, det är ju min favo för närvarande. Och så ska vi då ta den här highlighten. Hoppas att de här är lika fina som, eller den här är lika fin som de i Pixies duorna. Yes. Jag tror jag ska blanda in lite av den rosa även i highlighten. Just för att allt annat är väldigt kallt och ögonen är rosa, lila liksom. Oj, jävlar. Holy moly Pixie.
Men jag är inte chockad. Pixie gör några utav mina absoluta favorit highlighters och rouge och så. Kolla bara. I love it. It's so beautiful. Okej, absolut magiskt. Hur såg highlighten ut i den andra? Åh, den var kallare, jag skulle använda den. Frågan är, jag kommer ju behålla båda. Så. Lite mer highlighter bara. Ni vet hur jag är. Det här kommer jag få höra nu i kommentarsfältet. Behöver inte så mycket highlighter. Jo, det gör jag. Vi kör lite då den andra sprayen ifrån LA Girl. Det här är deras setting spray alltså. Och jag kan inte säga så mycket mer om de här i en första intrycksvideo än om jag gillar misten eller inte. Den första var ju bra. Luktade precis likadant som den första. Inte så mycket men lite grann. Vet du vad, jag tror inte att det är kokos, jag tror att det är karamell, ni vet det här lite söt, sliskiga. Det är väldigt, väldigt lika ingredienser i dem. Om jag ska vara ärlig. Men den kändes fantastiskt i alla fall. Det är för övrigt 80 ml i varje och LA Girl är ju väldigt billigt. Mistarna kändes jättebra. Kolla bara min bas. Wow. Läppprodukter har jag egentligen, jag hade tänkt att bara använda den här. Det här är Explosive Shiny Lip Gloss ifrån Isadora. Men sen igår i inspelande stund då, så fick jag de här. Det här är Rogue Velvet Ink ifrån Bourjois. Jag fick också en mascara som jag helt glömde bort att vi skulle använda idag. Men den får vi ta en annan gång. Det här är alltså ett flytande läppstift och jag tänkte att vi skulle testa ett. Och kanske lägga glans över om jag inte gillar den matta looken, men jag vill se hur de känns. Jag tror att vi tar det ljusare faktiskt. De här är fruktansvärt fina. Lite så här retro vintage feeling typ. Så himla fin. Ska bli kul att se. Oh! Vilken speciell wand. Den är helt rund typ. Okej. Var la jag penseln? Eller var la jag min spegel? Okej, jag gillar faktiskt applikatorn för den är väldigt liten. Jag tror att de flesta av oss går över till lite mer matta produkter nu när hösten kommer. Och den här ser ju fantastiskt fin ut. Den här hette, om jag inte missminner mig, Mauve Sweet Mauve. Och det är verkligen en mauve. Älskar applikatorn. Jag var jätteskeptisk. Luktar gott. Okej, det här skulle vara många go-to färg alltså. Absolut avgudar applikatorn. Okej, jag önskar att jag hade fått fler färger utav de här, för de kom in en hel uppsjö av färger. Och jag fick två stycken då, önskar att jag hade fått fler, för de här tror jag är en typ av läppprodukt som jag kommer använda massor. Matt, känns bra, känns väldigt lätt, känns ännu inte torrt i alla fall, jag får återkomma om några sekunder när den har torkat ner. Jag vill ju väldigt gärna testa läppglanset, men det här var ju en perfekt färg till det här. Så jag sparar faktiskt läppglanset också till en annan video. Så kan det bli ibland, men alltså wow. För övrigt vill jag bara nämna det att det här såg helt galet jävla glansigt ut när jag tittade på ja, men deras marknadsföring för den här liksom modellen eller vad man ska kalla det. Det är alltså Explosive Shine Lip Gloss från Isadora. So nice. Men alltså snälla, förlåt men hur bomb ser inte jag ut då? If I say so myself, I like it. Vad gillar jag mest? Paletterna från Pixie. Jag är inte chockad över hur fina de är. Alltså kolla bara basen. I absolutely love it. NYX gjorde helt fantastiskt ifrån sig. Jag ser jättemycket fram emot att sluta slänga saker på golvet. Men också att använda Beauty Blender concealern mer. Men den känns jättebra. Den har inte lagt sig någonstans. Hög täckning precis som jag gillar. Sensai foundationen magiskt. Alltså ja, det var ingenting i den här som jag bara not so amazing liksom. Super, super fina grejer verkligen. Men nu ska jag sluta tjata i den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt med lite test och nytt smink. Jag börjar med att det inte blir något wear test, men det kan inte alltid bli det tyvärr. Livet hörni. Tack så mycket för ni är här. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Glöm inte bort att kika på mina adventskalendervideor. Den här looken har ni då redan sett i någon adventskalendervideo redan. Så jag hoppas att ni tycker att de är roliga. Prenumerera som sagt jättegärna innan du går härifrån. Och sen ses vi igen i min nästa video. Hej då!